Jo, jag blev ombedd att berätta om internet, så det är inte mycket om datorspel här. Därför att det har genomförts en stor europeisk undersökning om risker och skador på internet. Och nu ska jag presentera resultat från den svenska delen. Det var 25 länder som var med. Där står det mig. Ni får gärna skriva till min e-mail. Fråga. Och så gjorde jag ändå en liten utvikning som inte är från den här undersökningen hur farligt är internet. Det ligger för övrigt en rapport där ute där ni kan läsa om alla resultaten. Och det är några exempel om barns medieanvändning från mediebarometern, för jag skulle försöka få in det med datorspel. Och då kom lite siffror i början. Här är en genomsnittlig dag och då ser vi hur många barn som under en dag bara engagerar sig i dator, tv eller internetspel totalt från alla plattformar. Det kan vara konsol, det kan vara dator, det kan vara från mobilen och så vidare. Det är 43% av 9-14-åringarna. Och så fanns inte en siffra för 15-19 här, utan det blev 30% av 15-24-åringarna. Och det kan man jämföra då med de här andra medierna som finns. Hur många använder sociala medier på internet fortfarande under en genomsnittlig dag? Ni vet, Facebook, community, chattgrupp, blogg eller någonting sånt. Och då ser vi att det är 40% av 9-14-åringar och 15-19-åringar 79%. Och när det gäller traditionella medier på internet, morgontidning, kvällstidning, tidskrift, radio, tv, så är det, som ni ser, lägre siffror då. Datorspel en genomsnittlig dag, det sa jag ju redan, 43% av 9-14-åringarna. Tar vi en vecka så blir det 72%. Men här tyckte jag, eftersom det skulle handla lite grann om generationer, att det var roligt att se att även 4% av pensionärerna spelar en genomsnittlig dag något sorts spel, och 10% av pensionärerna under en vecka. Men det är helt klart de yngre barnen som spelar mest, och sen så avtar det, även om det är många inom 15-24-årsgruppen också. Och sen tyckte jag att det var lite skoj att ta fram det här. Vilka spel spelar man då då? Och då är det ju nu så, som jag sa, att det var bara några procent pensionärer. Så att det här är vilka spel de spelade i procent av hur många som spelade. Så därför så blir det plötsligt lite högre siffror. Men vi måste komma ihåg den här då, att det är 4% under genomsnittlig dag bland pensionärerna. 15% av föräldragenerationen och så. Men tar man spelområden i procent av de siffrorna, då ser vi ett intressemönster. Där jag har gjort det man är mest intresserad av att spela med rosa, och det man är näst mest intresserad av att spela med gult. Och då ser ni att 9-14 helst spelar action och äventyrsspel, och de är populära även bland 15-24-åringar. Men i föräldragenerationen så har intresset mer gott mot strategispel, och lika så bland 45-64. Så att det är en viss intresseförskjutning. De här föräldrarna spelar inte alltid actionspel som vi kanske skulle vilja. Sen undrar man ju lite vad det är för annat spel som de äldre personerna spelar hellre. Men det vet jag inte. Men poker är ganska populärt, och kunskapsspel och pusselspel bland de äldre. Och även strategi, ja. Men då åter till den här EU Kids Online. Syfte med den undersökningen, den här stora europeiska, det var att få konkreta empiriska data för att man ska dra slutsatser och komma på policyåtgärder om ökad säkerhet på nätet för barn och unga. Det var internetanvändande 9-16-åringar som ingick i undersökningen, och i Sverige är det många. Men i till exempel Grekland så är det kanske hälften av de barnen. Så det är lite olika enheter som jämförs mellan länderna. Det var 25 länder, och i varje land intervjuade man i hemmet. Cirka 1000 barn och en förälder. Tack. Det var ett särskilt formulär med känsliga frågor. Projektet är lett av Sonja Livingstone och Leslie Haddon vid London School of Economics. Det är finansierat av EU Safer Internet Plus Program, och det fanns ett nätverk av forskare från varje land.
Jag tycker ju det finns olika osäkerheter med såna här siffror, så att man behöver inte hänga upp sig så mycket på enskilda siffror. Det viktiga är övergripande tendenser, om svenska barn ligger över eller under genomsnittet inom EU, säger jag, fast det var inte riktigt alla EU-länder. EU Kids Online tar upp möjligheter på internet, risker på internet, om barnet har upplevt något obehagligt på internet, barnets digitala färdigheter, vad vet föräldrarna egentligen, och föräldrars, lärares och kamraters medling, det vill säga om de blandar sig i, ja, engagerar sig eller sätter regler och sånt, men lägger de sig i på något vänster. Det var 98% här i Sverige som använde internet, och det var faktiskt den högsta siffran, alltså som använde internet varje eller nästan varje dag. Det var högst av alla de 25 länderna i Sverige. De svenska barnen använder också internet på väldigt många olika platser. Först är det 2/3 i det egna rummet, men sen går de ofta hem till kamrater och på olika ställen och så. Så att ju mer man använder internet, verkar i den här undersökningen, desto fler platser går man. Och de svenska barnen börjar använda internet tidigt. Nu vet vi inte om det är från den här undersökningen, men Olle Findahl, han har nu kom fram till att 50% av treåringarna har använt internet i Sverige. Så det är väldigt tidigt. Och det där har sjunkit år från år. De svenska föräldrarna använder faktiskt internet oftare än sina barn. Och det tas upp som något väldigt positivt i den här europeiska undersökningen. Därför att i hälften av de europeiska länderna så är det barnen som använder internet oftare än sina föräldrar. Och hur mycket kan då föräldrarna egentligen engagera sig? Så det var något positivt med Sverige. Och de svenska barnen tyckte inte genomsnitt att de vet mer om internet än sina föräldrar. Det är klart att det skiljer med åldern. Så att 9-åringarna tycker det naturligtvis inte det så ofta. Men när man 16 år så börjar man ju tycka att man kan en hel del som inte föräldrarna kan. Men i snitt var det så. Och aktiviteterna på internet, de var mer eller mindre detsamma bland de svenska barnen som bland barnen i de andra länderna. Och här kommer nu bara de vanligaste aktiviteterna på internet under den senaste månaden. Sett videoklipp, besökt socialt nätverk, använt instant messaging, använt e-post, lagt ut meddelande på en webbsida, använt fildelningssajter, spelat spel med andra. Nu var det väldigt många barn i Sverige som frågades under sommaren, så därför kom inte skolarbete så högt upp på listan. Men självklart använde barnen det visar andra undersökningar, internet också för skolarbete. Sen ställdes ingen fråga om lyssnat på musik, men i mediebarometern framgår det att det är också väldigt vanligt att man gör det på internet. Så det här är de vanligaste. De största skillnaderna mellan flickor och pojkar är att flickor bloggar oftare än pojkar. Och det var intressant att en tredjedel av de svenska 13-16-åringarna, alltså äldre flickorna, hade skrivit en egen blogg under den senaste månaden. Pojkar spelar oftare spel än flickor. 2/3 av barnen hade en profil på en social nätverkssajt som Facebook till exempel, men det finns ju många andra. Barnen kommunicerar, som vi vet, mest med vänner och andra personer som de redan känner. Men en hel del har också letat efter nya vänner online, sådana som de inte känner. Den här frågan ställdes bara till 11-16-åringarna, och det är omkring hälften som tycker att det stämmer helt eller delvis, det här påståendet att det är lättare att vara sig själv på internet än när jag träffar folk öga mot öga. Och omkring hälften tyckte också att det helt eller delvis stämde. Jag pratar om andra saker på internet än när jag pratar med folk öga mot öga. Och på en fjärdedel tyckte att det stämde helt eller delvis att man på internet pratar om privata saker som man inte berättar till människor öga mot öga. Här behöver ni inte läsa alla de här siffrorna, utan titta längst ner bara. Att man frågade om 11-16-åringarnas digitala färdigheter, och i genomsnitt sa de svenska barnen att de hade 5 av 8 färdigheter. Att till exempel kunna blockera personer som man inte vill veta av, blockera reklam eller skräppost, bokmärka en sajt, ändra privata inställningar på profilen på nätverkssidan och så vidare. Och det var lite högre än i genomsnitt i de 25 länderna med internetanvändande barn, för det var 4 färdigheter. Men det var inte mest.
Så här ser man plötsligt att de svenska barnen inte liksom låg högst, utan det var faktiskt de finska barnen som hade flest färdigheter. Vilka risker är det då på internet? Man har frågat först, en allmän fråga. Tror du att det finns saker på internet som barn i din ålder kan bli oroade av på något sätt? Och det var 81% av de svenska barnen som svarade ja på den allmänna frågan. Och det var klart mer än genomsnittet i de här länderna. Konkreta risker, inte en sån här allmän fråga, utan konkreta som man frågade om. Det var ganska mycket, tycker jag, ur ett vuxenperspektiv. Det var om man har mött nya människor på internet. Om man har träffat nya människor från internet som man lärde känna där, alltså öga mot öga, offline. Om man hade sett tydligt sexuella bilder på internet och även på andra platser. Om man hade sett eller fått sexuella meddelanden på internet, så kallat sexting, folk skickar till varandra. Om man har blivit mobbad på internet, respektive överhuvudtaget. Om man har sett användargenererat riskinnehåll på internet. Jag kommer till det. Och om ens persondata hade missbrukats på internet. Och totalt så framkom att här låg de svenska barnen högt. Under det senaste året så hade 60% av barnen frivilligt eller oavsiktligt varit med om en eller flera av de här riskerna. I snitt i länderna så var det 45%. Men det är ju viktigt att skilja på risker och på obehag. Har man upplevt något obehag av risken? Det kanske man inte har. Det var ju vuxna som definierade de här riskerna. Och med obehag så översattes det då i Sverige, harm på engelska. Det översattes i de olika frågorna till: har du oroat dig, känt dig besvärad, känt dig upprörd? Den typen av svar fick de. Förlåt nu att diagrammen är sneda. Men i alla fall så visar det sig att på en fråga om man hade upplevt något som oroat den på något sätt under det senaste året på internet, så var det 19%, alltså ungefär ett av fem barn som sa ja. Och det var högre än i de här 25 länderna. Och så kan vi se lite med färger där att det ökar med åldern. Det här var ju en allmän fråga, men sen var det då några konkreta företeelser, inte alla risker, men några där man ställde frågor: har du oroat dig, upprört dig över det? Och det var om du någonsin har gått till ett möte med någon som du lärt känna på internet och inte kände tidigare. Har ett sånt möte under det senaste året gjort dig oroad, besvärad eller upprörd? Och den här procentsiffran som nu kommer är omräknad för alla barnen för att det ska bli lättare att jämföra. Och 1% har under det senaste året känt obehag vid ett sånt möte. Att man träffat en online människa offline. Har du under det senaste året sett någon typ av tydligt sexuella bilder på internet och blivit upprörd av det? Omräknat till alla barnen i undersökningen, 5%. Och det här med sexting, har du blivit upprörd av något sexting-meddelande? Det var bara till 11-16-åringarna som fick den frågan. 3% hade blivit upprörda. Mobbning, det var 9% som mobbades på internet och det var flera som mobbades utanför internet. Men av de som hade mobbats då och omräknat till alla barn, så var det 8% som hade blivit upprörda. Alltså nästan alla hade blivit upprörda av mobbningen. Tittar vi på de andra frågorna, hade många varit med om och sett sexuella bilder och sådana saker, men inte lika många hade blivit upprörda. Men när det gäller mobbning så kan vi säga att nästan alla som hade blivit mobbade blev upprörda av detta. 8% då, det var under den senaste gången. Sätt använda genererat riskinnehåll. Frågan ställdes bara till 11-16-åringar. Och det är sådana här att man har sett webbsidor där till exempel folk visar olika sätt att skada sig själv, begå självmord, bli mycket smal, eller det kan handla om hatmeddelanden eller erfarenheter av droger. Och totalt så hade en dryg tredjedel av alla svenska 11-16-åringarna sett något sådant riskinnehåll på internet. Och det var mer än i de 25 länderna. Och här ställdes inga frågor om harm, om obehag. Missbruk av persondata. Att någon använt ens lösenord eller andra personliga uppgifter, eller att man har förlorat pengar. Det var totalt 14% av de svenska 11-16-åringarna.
Föräldrarna, vad vet de? De underskattar, ibland vet de ganska bra, men de underskattar ganska tydligt hur många som har fått sexuella meddelanden på internet, hur många som har träffat nya online-människor offline, hur många som har sett det här potentiellt skadliga användargenererade innehållet på internet. Till exempel hatmeddelanden, att bli mycket smal, droger, att begå självmord. Då, eftersom det här nu här är lite intressant nu, eftersom det här nu handlar om Connecting Generations, den här Safer Internet Day, hur mycket lägger sig föräldrarna i? Och den absoluta majoriteten av svenska barn menade att deras föräldrar var aktiva i det här sammanhanget, både när det gällde deras internetanvändning och deras internetsäkerhet. Och att föräldrarna också satte en hel del regler. Men det var intressant, de svenska föräldrarna, de var lite mindre kontrollerande än i många andra länder. Alltså de gick inte och kollade så här i efterhand, vad har nu barnet addat för vänner till sin sida eller vilka webbsidor har barnet varit på. Och det var ganska få i Sverige som hade tekniska restriktioner, att de satte in barnlås och filter för att barnet inte skulle kunna komma in på vissa sidor. Lärarnas medling, där var, tyckte också barnen att deras, många, de flesta, att deras lärare hade medlat på något sätt eller flera sätt. Och kamrater också. Men spelar då medling någon roll? Vi försökte göra såna här sambandsanalyser. Det här är en undersökning gjord vid ett enda tillfälle och vi kan inte uttala oss om orsakssamband motsvarande det som Ulf pratade om. Vad vi kan se är, hänger det ihop? Men vi vet inte vad som kommer först och vad som kommer sen. Medling bidrar till ökade möjligheter på internet för barnen och att de får flera digitala färdigheter. Det hänger samman med detta. Men kan man se någonting om det skulle vara så att medling verkligen minskar barnens obehag på internet? De här statistiska analyserna pekar snarast på att mer vissa typer av medling leder till mer risk obehag, eller snarare hänger samman med mer risk obehag. Och det låter ju väldigt konstigt. Om man tänker efter så är det mera så här, barnet råkar antagligen ut för någonting och sen träder läraren in eller föräldern. Det blir ju ett samband då mellan obehag och risker och sådana saker och mera medling. Men mycket sannolikt är att det kommer efter, det finns vissa svarsalternativ som visar på att när något har hänt så kommer då medlingen in och därför blir det här lite lustiga sambandet. Men idag på Safer Internet Day så publiceras en ny rapport av de europeiska data. Jag har inte hunnit göra en sån analys av de svenska. Och de har gått in på fem typer av föräldramedling i detalj. Och de ser att det finns av de fem typerna, det kan vara att, alltså att ha barnlås, det kan vara att sätta regler, det kan vara att handla om internetsäkerhet och sådana saker. Men de ser en som verkar leda till eller hänger ihop med mindre risk och mindre obehag. Och det är när man aktivt medlar om barnets internetanvändning, vilket innebär att tala med barnet om internet, att vara i närheten, att uppmuntra barnet att göra onlineaktiviteter tillsammans. Så det är en rekommendation då som går ut idag från den europeiska undersökningen. Och sen vill jag bara avslutningsvis säga att det finns ett samband som vi har varit inne på här, Per Strömbäck till exempel, mellan riskfyllt beteende offline. Det, till exempel att man har trassliga föräldraförhållanden eller psykisk ohälsa och riskfyllt beteende online. Så de barn som mest råkar ut på internet, de har det är alltså andra saker utanför internet som spelar roll här också. Jag tar nog ett konstigt öra, men ja, det var det jag ville säga. Då kan jag ge henne en applåd på svart. Då har jag en fråga först av allt här som relativt internetkunnig förälder. Vår son nämnde jag här som är 16 nu, men förra året när han var 15 så helt plötsligt från att ha varit väldigt socialt aktiv med vuxenvärlden så bestämde sig han och alla hans
vänner att stryka alla vuxna ur Facebook. Vi försvann, alla våra vänner försvann och alla andras föräldrar försvann. Hur vanligt är det här och är det någonting som man förälder ska oroa sig för eller är det naturligt? Ingen aning om hur vanligt det är, det vet jag inte. Okej. Har vi några frågor här uppe? Ja. Ja. Jag undrar, jaha, är vi två som pratar samtidigt? Nej, det var du. Då kör jag på. Är det kontrollerat för, det var ganska mycket olika siffror där svenska barn låg i genomsnitt över europeiska barn. Är det kontrollerat då för att svenska barn har ett högre internetanvändande? Ja, det är ju bara internetanvändande barn. Det är det som är lite trickigt här. Men i den här undersökningen i alla 25 länderna är det bara internetanvändande barn med. Och därför kanske det blir 55% motsvarande av de grekiska barnen till exempel och 98% av de svenska barnen. Så att i Sverige så blir det ungefär som alla barn. Men det blir det ju inte i Grekland. Så det är ju kontrollerat på det sättet, ja. Att av dem som har varit ute på internet, av dem så är det i Sverige flera som har varit med om risker eller känt obehag. Åtminstone enligt den här allmänna frågan, har du varit med om något det senaste året som du har tyckt varit oroat dig eller någonting sånt? Fler frågor? Jag kan ju fråga en till när jag ändå har micken. Ja, men gör det. Jag heter Olle. Och jag jobbar på Friends. Vi jobbar ju mot kränkningar. Och jag fokuserar bland annat på just hur vi jobbar med nätet. Det stod att svenska föräldrar, om jag kommer rätt, svenska föräldrar oroar sig mindre än föräldrar i andra, i genomsnitt mindre än andra föräldrar i projektet i andra länder. Att de var mindre oroade? Ja, eller jag stod inte något sånt. Nej, det gick kanske lite för fort för jag hade bara 20 minuter på. Nej, okay. Vi kan gå tillbaka. Jag tror jag vet det var det. Ganska långt bak. Oj. Ska se om vi har... Oj, då. Oftare. De svenska föräldrarna använder internet oftare än sina barn. Ja, men att, och de, hur de oroar sig för vad deras barn... Nej, alltså den europeiska rapporten där man kan läsa om alla 25 länderna tog fram det som något positivt. Att de svenska föräldrarna använde internet ofta för då kunde de ju vara en resurs för barnen. Men i mer än hälften av de europeiska länderna så var det barnen som använde internet oftare än föräldrarna och då vet inte riktigt föräldrarna vad de ska göra. Då kanske de använder mera restriktiva medlingsmetoder istället för att aktivt sitta med och diskutera och så. Just det. Du, jag tror att du hänvisar lite till sliden där det står att svenska föräldrar underskattade riskerna på nätet. Eller hur? Okay. Ja, det var vissa saker. Jag försökte titta då. Man frågade både barnen och föräldrarna om vad barnen gjorde på internet. Och då var det i vissa fall som... föräldrarna underskattade och det gällde till exempel hur många som hade gått och träffat en okänd, ja, känd på internet. Nu flyger den igen. Okej. Okay. Ja, i verkligheten kan man inte säga nu för tidigare, men i alla fall då. Det underskattade föräldrarna och dessutom underskattade de hur många som hade fått sådana här sexting-meddelanden och sen hur många som hade sett använda genererat riskinnehåll som det kallas för. Det här med hatmeddelanden och droger och att bli smal och sånt. Tack så jättemycket för att du ville komma hit. Vi ska ta en liten kort paus. Vi håller den så kort som möjligt. Vad är klockan nu? Någon som har en precis på sig? 10 över. Vi kan väl säga 20 över. Vi tar en 10 minuters paus. Och vi har en paneldebatt när vi kommer tillbaka. Där är bland annat Ulf Back i från DICE med som har utvecklat Battlefield 3. Så ta en extra titt på det ute i lobbyn så vet ni vad han sysslar med till vardags. Tack så länge! Tack så jättemycket!